Och det här är ren personförföljelse, ren rättsövergrepp. Vi får sitta här och ha möten med er, alltså vi själva här i Arosbryt. Vi har inte råd på att hyra in direktkonsulta och jurister. Och i den här miljörapporten som har inte ens är komplett, den är grovt bristfällig. Där har alltså folk fått ut mellan 690 kronor i timmen och 890 kronor i timmen för att färdigställa den här rapporten. Och det är ju bara skrap på ytan när det gäller skrapfilmen. Och 21 år, det är ingen liten bit av en människas liv, av både inkomst, förnedring och tänkning. Men det på Åkeregcentralen här då, då hade det väl varit två miljötillsyn där. Och då såg man på de filterna som vi skickade in att det var tydliga oljefläckar. Och då hade de varit på tillsyn, det var väl miljö och hälsa och Åkeregcentralen och en som jobbar på ett åkeri. De har gått rundvandring och i den rapporten som de skrev efter, då står det att det fanns inga synliga, vad var det, oljefläckar. Och det var det 2-3 dagar efter som vi gjorde anmälan om det. Och då har de gått på sån undersökning och säger att det finns ingenting. Och det syns tydligt på fötterna att det är oljefläckar. Och då tycker man det är liksom fel att det får gå till så. Och att de inte har bygglov heller. Hur kan man ta undan ett industriområde från en detaljplanelösning och undanta det från Det föreställer jag att man inte kan, men hur han säger till det här fallet, det kan inte jag svara på. Så liksom, alltså det finns ju lager och regler som gäller de här sakerna. För just åkeresen. Man måste ju titta på den enskilda detaljplanen. Alltså, plan- och bygglagen ger ett visst utrymme för att i en detaljplan skriva in detaljplanen föreskrifter som till exempel undantag från bygglovsplikten. Men då ska det vara väldigt tydligt uttryckt i detaljplanen. Man har skrivit in i detaljplanen att det är undantag, att lager är undantag för bygglov. Men det finns ingenstans i Sverige där man alltså kan börja lagra upp jättestora mängder utan bygglov. Och nu har alltså kommunen hållit på med det här i 21 års tid, Charles Crowe, alltså. Och det vet jag styrelsen om. Vi fick ut den där föreskriften och där står ju man mellanlagrar skrot och där. Då måste man ha bygglov. Men i detaljplanelösningen för Åkeregcentralens område så är det undantaget bygglov. Och då tycker vi att vi har blivit jagade under alla år för vi ska ha bygglov och vi ska planka in. Och då ligger vi ute i Tofta och detta ligger inne på ett industriområde. Och de, inom man säger mer tätt, och att de ska vara undantagna bygglov. Det tycker jag är märkligt. Ja, alltså, vi noterar det. Ja, så vi tar... Nej, jag vill bara tala om att det har gått till så. Var ligger det någonstans, mer exakt? Åkeriscentralens område. Ja, men... Skarpelsgatan, Skarpelsgatan. Ja. Ja, det går inte att missa det här. Är det alltså, man åker genom affärsområdet och ut mot Nimbus? Ja, på höger sida. Ja, det vet jag. Och jag tycker det är otroligt märkligt att gå till på det. Jag frågar, är det någon form av bestickning eller är det muter eller är det svartpengar som gör att sånt här kan fungera i 21 års tid? Det måste ju vara något fel någonstans. Mm. 1992 köpte in rostfria syrefast containers för att vi skulle få ställa ut de här på de gotländska soptipparna. Då fanns det 14 soptippar. Vi fick insätta ut våra containers och de köptes in i vittnes närvaro när vi gjorde det här avtalet med Gotlands kommun. Då började Gotlands kommun annonsera öppet i dagspress. Vi tar emot batteri, vi tar emot skrot, kör in det till våra soptippar.
Vi fick aldrig lägga anbud, vi fick inte komma in. Och sen satt vi ut en container på ett privat företag. Och då fick vi brev från kommunen att tog vi inte bort container, vad skulle vi få? Var det 10 eller 20 000 i vite? För att vår container fick inte stå obemannad. För om folk kastade i batterier så kunde spritta upp söva på dem. Medan likvärdiga container får lov att stå på soptippar. Också obevakat kan man säga. När de kom från skottfilmen lyste jag vite. Ja, då spelar det ingen roll. Men att vi skulle få vite. Men det vann vi ju i domstolen så det blev borttaget. För de fick inte lov att ställa sådana orimliga krav på oss då. Var det miljöhälsoskostnämnden? Ja. Vi är alltså de enda i hela världen som har fått vite för att vi hade rostfria containers av oss. Det måste vara något unikt. Och de är speciellt avsedda för... vad heter det? Och det har alltså gått så långt så kommunen, när vi började här 85-86, då grev man hellre ner både skrot och batterier på soptipparna istället för att det skulle nå våran båt. Vi kunde ju tjäna 5 kilo på det här, det var inte... Men sen kan man tala om hur batterierna hanterades på Tofta soptipp. Då hade de, var det sån här järnkar? Ja, vi har det dokumenterat. Och då var det öppning så batterisörarna rinner rätt ner i marken. Och det var fler sådana saker på soptippen. Och det är ju inte skadligt för miljön då, medan det gjordes i kommunens namn. Och när vi hade batteri på gården, då har vi ju haft sånt bråk under alla år. Fast när vi hade de här sörefasta containern med tak över, det var inte tillräckligt. Medan kommunen själv kunde hantera det så det bara rinner rätt ner i backen, då gör det ingenting. Så... Och där hade ju kommunen fullt godkännande av länsstyrelsen. Vi lämnade en kort till Per Juncker på det här. De åkte väl ner i någon soptunnel någonstans. Och på den tiden hade vi 14 soptippar. På alla soptippar stod så här mjölktankar var det. Där batterisyn rann rakt ut i backen. Och det gjorde ingenting. När ungefär var det här? Jag skulle tro att det startade 92-94 någonting. Jag har inte med mig det, men jag hade dokumenterat. Så, och de här korten lämnades in 94 till Per Juncker. Och jag kan säga här att honom är Per Juncker. Mattias Wedels jobb också på länsstyrelsen. Vi blev alltså oerhört oförskämt och nonchalant mottagna av Per Juncker. Det här skulle vi inte bry oss för. Vi ska liksom inte öppna vår trut. Alltså. Och då är det ändå fastslaget, alltså stort på vitt. Får jag bara kolla. Din verksamhet heter den inte Tofta skrotet? Ja. Och du sa Tofta tipp. Men det är bara Tofta, det är något helt annat. Soptippen är kommunens. Ja. Ja. Det fanns en soptipp där. Var ungefär i Tofta ligger den grovt? 2 kilometer från oss. Nej, 4. Det ligger, när man kör upp mot Blåhäll. Ja. Upp mot det här militärområdet. Och istället för att köra höger så kör man åt vänster så ligger det uppåt nära. Okay, men den är väl nedlagd? Den är nedlagd, ja. Den här killen som alltid kommun och länsstyrelse har skyddat vid skrotfirman i Visby, han heter Tage Rudberg. Han har flertal konkurser bakom sig, flertal ägarbyten.